Här på K25 är det svårt att bestämma sig. Här finns det bästa av olika världar. Och varje värld är värd ett besök. K25 är ett urbant matforum där 11 restauranger som annars konkurrerar om högkvalitativ mat samarbetar om snabbmat. Resultatet har blivit långa lunchköer och medvetna kunder som tar med sig maten till kontoret. Eller sitter ner här med olika maträtter vid samma bord. Här finns Vigårdas hamburgare, Stenugnsbageriet Fabrik, modern hälsomat från Panini, tacos från Socalo, asiatiska Joy, Hattori Sushi Devil, fisk från Lisa på väg, Beijing Ottas dumplings, medelhavsmat från Grekturken, snabbmatsrätter från hela världen på Combo och kaffe i det nyzeeländska konceptet Kura Café. Och fler restauranger står på kö för att komma in till K25. Smakar det då? Gott! Ja, men jag använder inte ordet food court, utan jag tänkte så här. Jag plockar 11 duktiga kockar eller krögare och så ber jag dem göra sin snabbmatstolkning. Och resultatet har det blivit en ny urban mathall.